är det högtryck med arbete på kyrkogården. Här kan vi se. Sorterar ni här, Björn? Aha. Är det olika vilken sort det är? Ja, precis. Så, nu ska vi se om vi har någon som kan få veta lite mer om som jobbar här. Mm. Hej, vad heter du? Hej, jag heter Björn och jag jobbar här, jag är säsongsarbetare. Ja. Och jag har jobbat här i 10 år. Och jag tycker om att jobba här, man får jobba fritt ute och ja. Tack så mycket. Vad roligt att höra, ni är jättefint på kyrkogården. Ja. Tack för samtalet. Ja. När alla hjälps åt går det fort. Så nu är alla de här blommorna avplockade från ställningarna. Utställda på de här vagnarna. Som sedan ska levereras ut. Så att det blir riktigt fint på kyrkogården.